Nu ska du få höra berättelsen om Nalle Puh och den skuttande tigern. Du kan själv följa med i din bok. När du hör det här ljudet. När du hör det ljudet, då vet du att det är dags att vända blad. Då börjar vi. Det här är Nalle Puh, en teddybjörn som tillhör en pojke som heter Christopher Robin. Puh har många vänner i Sjumilaskogen. En av dem är en hoppig figur med ränder. Jag är tigger, T-I-G-G-E-R, så stavas tigger. Åh, jag vet. Du har skuttat på mig förr. Tigger gillar att hoppa på folk. En dag såg han Nasse som höll på att sopa ihop några löv i en hög. Och han tog ett ordentligt skutt så alla löven virrade iväg. Det där var bara ett av mina små skutt. Jag sparar mitt bästa skutt för gamle långöra. Och Tigger hoppade iväg till Kanins hus. Kanin höll på att rensa grönsakslandet när Tigger kom skuttande. Tjedare kanin, jag är Tigger. T-I-G-G. Snälla, stava det inte! Kanin kunde inte hindra Tiggers skuttande och snart flög det morötter åt alla håll. Åh, oh, kära, kära. Jesus, titta, titta på mitt grönsaksland. Stökigt tycker jag. Stökigt, stökigt, förstört. Det är förstört, Tigger. Och varför slutar du aldrig hoppa? Varför? Det är det som Tiggrar är bäst på. Kanin var så upprörd över det här med sin trädgård att han kallade till ett möte hemma hos sig. Puh och Nasse var med. Tystnad, tyst i salen. Nu vill jag säga att Tigger börjar bli allt för hoppig så vi får ta och ge honom en läxa. Vi tar med Tigger på en lång upptäcktsfärd, va? Någonstans han aldrig varit. Och så tappar vi bort honom. Tappar bort? Ja, vi hittar honom igen nästa morgon. Och tro mig, då blir han en snäll Tigger. En liten ledsen tigger. Och oh, kanin, vad jag är glad att se dig tigger. Och det ska få honom att sluta hoppa. Och nästa morgon gav sig vännerna iväg ut i skogen. Tigger skuttade fram i täten. Efter en stund tyckte kanin att det var dags att tappa bort tigger. Och så när tigger inte såg på gömde sig kanin, Puh och Nasse i en ihålig trädstam. Plötsligt upptäckte Tigger att han blivit ensam. Det var konstigt. De måste ha gått vilse. Hallå! Hej! Hör ni grabbar, var är ni? Och Tigger skuttade iväg för att leta upp sina vänner. Tigger försvann och de tre vännerna beslöt sig för att gå hem. Men allt eftersom de gick kom de tillbaka till samma sandgrop. Puh sa. Kanin. Ja? Säg kanin, hur skulle det vara om vi försökte leta efter den där gropen så snart vi har tappat bort den? Vad är det för bra med det? Jo, du förstår. Vi försöker hitta hem, men vi hittar bara den där gropen. Så jag tänkte att om vi tittar efter gropen så kanske vi skulle hitta hem. Ja, det verkar inte särskilt klyftigt. Om jag går iväg från den här gropen och sen tillbaka till den igen, så hittar jag den naturligtvis. Det ska jag bevisa nu. Vänta här. Nasse och Puh väntade och väntade. Då dök Tigger upp. Hejsan! Hallå grabbar små! Vad har ni varit? Det visade sig att den enda som verkligen gått vilse var kanin. Och eftersom han var alldeles ensam i den täta skogen blev han rädd för vartenda litet ljud. Kanin blev mer och mer ängslig. Han såg så många underliga figurer och hörde så många underliga ljud. När Tigger kom skuttande blev han nästan glad. Även om det var Tigger så kände kanin i alla fall igen honom. Kanin! Tigger! Du ska ju vara försvunnen! Tigrar försvinner aldrig, lille plutt! Kom nu kanin! Vi går hem! Haka på! Kanin var en slagen kanin. Hans plan hade misslyckats.
När vintern kom blev Sjumila skogen täckt av snö. Ru stod och väntade med sin mamma Tjengu på att Tigger skulle komma och leka med honom. Var inte orolig för Tjengu. Jag tar hand om det lilla gullet. Och så skuttade de iväg. För det är det som tiggrar och rur är allra bäst på. De kom till en vacker frusen damm som låg framför kanins hus. Kanin höll på att åka skridskor. Ru frågade Tigger. Kan tigrar åka skridskor? Lika snyggt som herr kanin. Kan åka skridskor? Det är det som tigrar är bäst på. Men när Tigger sprang ut på isen kanade han rakt på kanin och allihopa gled iväg och brakade rätt igenom kanins ytterdörr. Tigger och Ru fortsatte in i Sjumila skogen för att se om det fanns något annat som tigrar var bra på. Jag slår vad om att du är bra på att klättra i träd, Tigger. Klättra i träd? Det är vad tigrar är bäst på. Men vi klättrar inte i dem, vi skuttar upp i dem. Kom nu, upp i dem! Så Tigger och Ru skuttade hela vägen upp till toppen av ett högt träd. Plötsligt upptäckte Tigger hur högt ovanför marken de var. Han blev vettskrämd. Men Ru tyckte det var jättekul. Han höll sig fast i Tiggers svans och gungade fram och tillbaka. Stoppa! Stoppa, snälla! S-T-O-P-P! Stopp! Skogen gungar för mig! Nasse och Pu följde spår i snön. Nasse undrade. Vad gör du, Pu? Shh! Spårar någonting. Spåra vad då? Ja, det undrar jag också, Nasse. Vad? Då hörde de en röst i fjärran. Hallå! Det är en jagular! Jagular, vad gör de, Pu? Jo, jagularer ropar alltid hallå! Och när man tittar upp så faller de ner på en. Men det var ingen jagular. Det var bara Tigger och Ru uppe i trädet. Pu gick dit. Hallå, Ru! Vad gör du och Tigger där uppe? Jag mår bra. Men Tigger sitter fast. Hjälp mig någon! Hjälp! Hit, Kristoffer Robin! Snart var både Tjengu, Kanin och Kristoffer Robin där. Kristoffer Robin föreslog att de skulle hoppa ner i hans utspända rock. Kom nu allihopa! Håll fast i min rock! Du först, Ru! Hoppa! Ramla inte för fort, lilla Ru! Men Tigger, han vågade inte. Om jag någonsin kommer ner så lovar jag att jag ska aldrig skutta mer! Aldrig! Kom, Tigger. Var inte rädd. Säg, vem är du? Det är jag som berättar den här sagan. Åh, snälla, för allt i världen, berätta ner mig då. Okej, håll i dig. Nu lutar jag på boken så du kan åka ner i marginalen. Du kan släppa nu, Tigger. Sa Kristoffer Robin. Ja, så kom Tigger välbehållen ner på fasta marken igen. Tigger var så glad över att ha klarat sig. Hej! Jag är så lycklig att jag vill skutta! Du lovade! Jag gjorde väl det, va? Du menar att jag kan aldrig skutta igen? Aldrig! Aldrig! Tigger blev så ledsen att han vände sig om och gick. Ru ryckte Kristoffer Robins ärm. Kristoffer Robin... Jag gillar gamla skuttigger bäst. Det är jag också, Ru. Jag också. Och nu sa alla att de också tyckte bättre om den gamla tigger. Till och med kanin. Så de kom överens om att låta honom skutta igen. Och tigger hoppade av glädje. När allt kommer omkring så är tigger utan skutt. Ingen tigger alls. Ik
kuliga tinget med tigrar. Ja, tigrar är kuliga ting. Öronen gjorda av gummi, svansarna de är helt ding. Det finns stöts i mustiga, i sti just i dom, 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 dom. Men det mest kuliga tinget med tigrar är att jag den enda är. Det är så bra när vi tigrar, för tigrar är helt sköna djur. Så fulla med skoj och så pigga, så allt de gör går i dur. Det finns döds i mustiga, i sti just i dom, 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 dom. Men det mest kuliga tinget med tigrar är att jag den enda är. Det är tigrar i kramgåa killar, en tigre är ovanligt söt. Alla blir gröna av avund, hörde ni hur de köt? De köt det kuliga tinget med tigrar, ja tigrar är kuliga ting. Öronen gjorda av gummi, svansarna de är helt ding. Det finns döds i mustiga, i sti just i dom, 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 dom. Men det mest kuliga tinget med tigrar är att jag den enda är. Att jag den enda är.